been a little smoke. I didn't mean it. Mean it. Det är Martina Soran och Hanna som sitter här och är så jädra redo att säga hej. Ja, hej, hej, hej. Och god morgon. Det är lite så surt. Är du arg? Tagit... Hanna är ju jättebestämd. Och hon riktar mycket av sin bestämdhet mot dig, Soran. Det blir kan jag så. Se direkt alltså. Det är stolen. Det är hörlurarna. Ja, men så här. Du vet, man har suttit på ett sätt nu. Det är ju i alla fall ett år. Nej, mer väl. Har vi inte varit i den här studion mer? Var det inte förra året det drog igång? Jag tror det. Okej då. Alltså, och innan dess var vi i en annan studio och där satt vi på våra platser. Samma platser jämt, ja. Varenda dag. Ja. Och jag har suttit på den här platsen i ett års tid. Ja. Och nu har inte jag jobbat på några dagar. Nej. Och då förstår jag att folk gör ju som de vill. Och det är massa nya människor som har kommit in och Kakan kanske vill sitta på ett ställe som hon, där hon tycker att hon är van att sitta. Och då får Soran liksom anpassa sig efter det för att du... Din vilja är inte så stark. Nej, min vilja är att anpassa mig. Ja. Och så nu när jag kom till jobbet och så ser jag att Soran sitter på min plats. Ja. Get out! Då svarar jag direkt, det här kommer inte funka. Nej. Det tror du var... Men det är ändå någonting som du har jobbat upp, skulle jag säga. För att det har varit en period där du har varit lite sådär, inte sagt ifrån direkt. Det har ju hänt några gånger nu på senaste. Nu när vi har börjat såhär, verkligen köra igång med olika kombinationer. Mm. Så har du, senast stod du lite snett bakom mig och stirrade på den som hade satt sig på din plats, minns jag. Så att jag till slut fick säga till. Gjorde jag, sa jag ingenting? Nej, men man är olika stark och olika liksom, dagar. Ja, men nu kom du direkt och bara, nej! Jag kan ju också lägga till då att jag har inte sovit en blund i natt. Nej, du bara, nej. Jo, en blund. Jag tror jag somnade till så att jag sov en kvart här innan klockorna ringde. Jag kunde inte sova. Så att om jag är lite så här... Ja, det är det vi har att göra med idag. It's my way or the highway, bitch. Och du tog mina hörlurar. Åh, det var mycket det jag har gjort fel. I have wronged you, ja, my god. Tid. I have wronged you. På kort tid har du gjort så mycket svårare. Ja, jag vet. Jag är på bra humör. Faktiskt. Och det är roligt att se er och det är så roligt att få jobba. Jag älskar att jobba. Gud vad fint. Åh, och du var ledig däremot. Karro, älskar du att jobba? Ja, det gör jag. Ja, alltid, det måste man, varje måste morgon. Man ju säga ja på naturligtvis. Nej, men jag har ett väldigt roligt jobb så jag gillar att jobba. Du, då ska du förmedla lite vad som har hänt i världen nu då. Ja, nu i dagens första Petra Nyheter så ska det handla om gripanden efter Nigerias nya hårda anti-gay-lagar. Men vi börjar i Sverige. I augusti brann det på ett HVB-hem i Norrtälje. Tre människor dog och 11 fick föras till sjukhus. Och nu lägger polisen ner sin utredning om grov mordbrand. Och därefter som det inte går att säga om branden var anlagd eller om den startade av en olyckshändelse. Bara någon vecka efter att Nigeria införde hårdare anti-gay-lagar så har runt 30 homosexuella män blivit gripna där. Lagarna innebär att det inte bara kan ge fängelse att vara gay, det är också olagligt att gå på ett gaybröllop eller att jobba för homosexuellas rättigheter. Polisen har fortfarande inte gripit 22-åringen som är misstänkt för mordförsök på en kvinna i Nora igår. Hon ligger på sjukhus och det är oklart hur allvarliga hennes skador är. Polisen har gått ut med rikslarm efter 22-åringen. Den här morgonen så rapporterar vi också om att The Simpsons tvingas be om ursäkt till Judas Priest. Och det här efter att arga metalfans hört av sig till serien efter att flera karaktärer kallat Judas Priest för ett death metal-band. Mer om det här det kan du läsa på sverigesradio.se/petronyheter. Men nu fortsätter morgonpasset med Martina, Hanna och Soran. Morgonpasset i P3. Älskar.
No, no, no med Pump and Blood i morgonpasset i P3. 7:08 är klockan. Det är ju så här nu att en här har varit långledig skulle jag säga. Det är jag. För att vara här. Det är du, ja. Det är jag. Du var ledig i 4-5 dagar. Ja, 4 dagar. Ja. Ja, det har jag. Så att jag... När jobbade du sist? Fredags. Fredags. Så då tänker man ju att det finns mycket... Jag har gjort någon grej sedan dess. Har du färgat hår här? Ja. Oh, vad fin du ser att det är mörkare. Mm. Jag ser att det är det är jättefin färg. Topparna är jättefina. Tycker du? Ja. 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 Nej, jag klippte lite. Ja, du fixat lite. Fixat och donat. Med guld. Ja. Kan man inte komma med svinkt hår? Nej, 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 precis. Men var det en crazy helg då? Så du bara direkt efter jobbet i fredags bara av med jobbskorna, på med partyskorna. Jag har inga partyskor, ja. Nej. Det är samma. Ja, jag båda. Har. Ja, det är... Fanns det symboliska partyskor då, som klippte på? Nej, inte det heller. Nej, alltså jag gör ju ingenting vettigt av min ledighet. Och jag kommer helst ihåg inte vara ledig. Du var lite tveksam inför denna långa ledighet. Var jag det? Ja, det var jag. Ja, ja. Att det är bortkastat att du ska ha så lång ledighet, sa du. Ja, det är ju så. Ja. För du behöver veta långt i förväg så du kan planera någonting, tror jag. Ja, precis. Åka bort. Åka bort. Men nu hann du inte det, så du har varit hemma då i 4 dagar? Hemma och, ja, vad gjorde jag i fredags? Sov. Lördags? Oh, i lördags gjorde jag grejer. Då gick jag på stan med mina kompisar Jonas och Carl. Ja. Och vi letade antikviteter och grejer till deras lägenhet. Och sen på kvällen fick jag följa med dem hem. Mm-hmm. Så jag var inte ensam den kvällen. Nej. High five. Och vi lagade vegetarisk korma. Ja, Jonas. Jaha. Det var så gott alltså. Du vet, när jag beställer indiskt så brukar jag alltid beställa palak paneer, för det är så jävla gott. Men folk har en förkärlek till chicken korma. Ja, det är så gott, det är så sött och gott. Det är sött och gott och gräddigt och liksom. Mm. Och så tänkte vi så här, ja men vad, det här måste vi kunna göra själv. Ja. En vegetarisk variant. Jaha. På chicken eller på då köper man ju tofu då, helt enkelt. Nej, det gjorde vi inte. Vi köpte korn. Nej, jag kommer inte ihåg vad det var. Det var något gott i alla fall. Det smakar ju, det smakar ju av kryddorna. Ja, visst. Åh, vi stod där och lagade. Det var så mycket krydder i och jag stod rörd bland löken. Och sen åt vi den. Så gjorde vi jättegott ris. Vi gjorde egna chapatibröd. Oj, vad jätteavancerat. Så avancerat. Och sen satte vi oss ner vid hans bord, tände ett ljus och åt denna korman under andakt och bara, det här var så gott, hur att vi klarade av detta. Hur klarade ni det? Hade ni slagit på internet då? Ja, precis. Ja. Så vi gjorde, och sen upptäckte vi också, fan, vi glömde spiskummin. Undrar hur gott det hade blivit med spiskummin. Kanske ännu godare. Ja. Men det kan jag tipsa om, att om man ska göra korma, men man inte köpa kyckling. Nej. Köp inte kyckling förresten, för kycklingarna har det oftast för jävligt. Ja. Om man ska köpa kyckling, då måste det vara krav och ekologiskt. Ja, visst. Detta är ett krav från min sida. Bra. Och ni behöver inte köpa det, för det smakar exakt likadant med korn. Exakt. Det här var ju en superdag. Ja, visst. Med många nya insikter och lärdomar. Precis. Och en god middag. Och en god middag. Och sen på söndagen. Ja, det var också mycket, mycket ensamtid var det. Ja. Långt in på kvällen, i alla fall till 6. Men då drog SFK igång igen. Årets första skräckfilmsklubb. Åh, skräckfilmsklubben. Jaha, den har dragits igång även 2014. Ja, visst. Men herregud. Vad är det här? Berätta för mig. Det, vi ses varje söndag. Jag och några. Ja, det är Linda och Maja och Jonas och Carl och Trine. Och Henry, men nu har Henry flyttat till Barcelona. Och då träffas vi, turas vi om. Man tar en gång i taget var och så bjuder man på mat. Och sen så ser vi en skräckfilm som gruppen har liksom valt ut. Ja, ni väljer tillsammans. Mm. Får jag bara fråga, mår du inte då? Alltså jag klarar inte av att kolla på skräckfilmer. Nej. Jag mår jättedå. Jag slutade kolla när jag tog ett beslut när jag var 15 eller 16. Det är lite som min Carl. Han kan inte heller kolla. Men du mår väl till bra av alltså du älskar väl skräckfilm? Ja, alla känsloyttringar i det här bröstet tas plats. Jag såg lite emot. Något som inte var så bra. Ja, precis. Det satte inga stora spår.
Men sätter det inte alltid spår i huvudet? Nej, att man tänker så här. Gör det hos Linda. Linda vågar inte gå på toaletten själv. Ja, men det är det jag menar. Varför utsätter man sig så här? Nu ska jag göra någonting som kommer göra att jag inte kommer våga gå hem. Jag kommer inte våga kissa. Jag kommer inte våga gå och tvätta händerna. Jag kommer inte våga... Nej. Men den heter inte Living on the Edge. Jag gillar... Och det är så... Man vågar inte vara ute när det är mörkt. I Sverige, på vintern. Du kan vara ute mellan 12 och 1. Ja. Nej, men man, alltså, jag blir inte så rädd att, att det påverkar mitt liv så. Däremot ja, tycker jag det är väl... tänker jag som är som Linda. Linda är ju rädd, men jag tror hon tycker ändå det är värt det. Hon vill gärna inte vara, hon vill inte vara ensam bara. Nej, sådant också heller. Smart. Ja. Men du, jag tycker ändå det har hänt mycket under din ledighet. Ja, det kanske det har. Det var för känns det som att det aldrig händer någonting. Nej, det är bara något du intalar dig. Du är ny hårfärg till och med. Ja, det har jag. Och... Eminem och Rihanna med The Monster P3. Det är önskelåt och det är Linnea från Malmö som är med. Hej Linnea. Hej. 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 Hur är det? Hej.
Jo tack, det är bra. Du är uppe. Yes. Sen 05.35. Vanligtvis, men inte denna veckan faktiskt. Nähe. Jag har fått dispens och jobbar 8-17. Oj, men vilken lyx då är. Ja, verkligen. För vanligtvis går du upp 5:30. Ja, 5:30. 5:30? Ja. 05.35 står det här. Men då menar du 04.35? Ja, det menar jag. Skriver det är en av de sjukaste sakerna jag har hört. Herregud, ja, då förstår jag ännu mer. För du har ju skrivit lite så här upprört om att Kodjo har berättat om när han går upp. Ja, precis. Det var ju lite mitt hopp om livet är att vi gick upp ungefär samtidigt. Men så var ju inte fallet. Nej. Vi gick upp lite senare. Så. Ja, nu klarnar det verkligen för mig här. Eftersom du menar 04.35. För annars har ni gått upp samtidigt. För Kodjo har sagt vid något tillfälle att han går upp 5:30. Ja, precis. Vad tänkte du då? Ja, det var ju lite hårt. Jag har ändå känt lite att vi har ändå gått upp samtidigt och känt att ja, men vi fixar det här tillsammans. Men nej, jag får gå upp själv istället. Ja, just det. En timme tidigare. Ja, du är ensam. Vi går upp mycket senare än dig. Ja, mycket senare. Ja. Ja, det är ingen tröst. Du har suttit där och surat. Vi har fått sova en timme längre än vad du trodde. Först bara, vi sitter alla i samma båt. Och så bara, nej, vi sitter i en sovmorgonsbåt jämfört med dig. Ja, lyxbåten. Lyxbåten, men den här veckan då är lite särskild eftersom du får sova längre. Ja, precis. Varför då? Varför får du sova längre? För att jag har fått andra arbetsuppgifter just den här veckan. Okay. Så att, jag tycker det känns lite jobbigt. Jag vet att Kodjo är besviken att du går upp en timme senare än honom nu. Mm. Ja. Men har du som har sovmorgon och sitter i lyxbåt? Ja, men det kan han ju ha, känner jag då. Ja, det känner jag också. Ja, verkligen. Allt dåligt. Det kan han verkligen ha. Ja. Kodjo som är så gullig. Ska han ha allt dåligt, menar du? Nej, det är klart han inte. Ja, men det var Sora som sa. Det är mig, det är alltid mitt fel. Nej, du lägger han det på sig själv istället. Ja. Martyren. Hörru du, men du ska tillbaka till det här 16:30 sen nästa vecka igen då? Nej, då ska jag börja plugga. Så då lämnar jag det bakom. Ja, men gud vad skönt. Vad ska du plugga till då? Ska bli socionom. Jaså? Mm. Vad tänker du att du ska jobba med sen när du blir stor då? Just nu så tänker jag att det blir kurator. Men det kan ändras under studiens gång, vi får se. Ja, just det. Hur lång är den utbildningen? 3,5 år. Ja. Du behöver inte bestämma nu då? Nej, precis. Jag har lite tid på mig. Hörru du, vad vill du höra för låt? Jag vill höra Jenny Wilson med Pyramids Rose Out of Our Pain. Varför har du valt den? Alltså, den är sjukt bra. Jag blir riktigt pepp av att höra den. Bra motivering. Vi tar och lyssnar på Jenny Wilson. Ha en fin dag. Ja, tack detsamma. Hej! Ha det bra. Hej då. Hej!
Det fladdrar lite där på slutet på Jenny Wilsons Pyramids. Och det var ju då Linnea från Malmö som hade önskat den. Hon hade helt enkelt gått in på vår hemsida och smort kråset. Nej, det hade hon inte gjort. Hon hade fyllt i formuläret. Ja. Med en fin motivering. Men, och berättat lite om sitt liv. Och... Det där är ju smart, för att då blir vi nyfikna. Och då kanske vi väljer ut helt sonika någon som har skrivit något. Ja, så ringer vi upp folk. Och förutsatt att de inte är helt sämst på att prata, så är de med. Ja, precis. Det kollas av. Det rings upp från redaktionen. Ja. Kollas lite. Det skulle bli konstigt annars. Ja. Och det är ju då sverigesradio.se/p3. Men det vet alla. Ja, vid det här laget. Klicka sig fram till morgonpasset. En gång gled ju igenom Steven Städare. Ja, herre min skapare. Och det var ju, du var ju med då. Det var kanske då du blev lite rädd, Soran, va? Traumatiserad. Vi ska inte förringa mina känslor. Det är faktiskt först senaste halvåret som du har lyckats komma tillbaka, för du var väldigt traumatiserad. Jag var tvungen att lämna rummet. Ja, det var. Men jag vet ju inte hur det var med Steven Städare. Jag har ingen aning. Men han kanske hade svarat i telefon dagen innan, varit redo, och sen kanske gått på fest. Jag vet inte. Nej, vi vet inte. Det kan ha varit så. Han kanske bara trollade. Eller så hade han en sån personlighet. Ja, han kanske bara var lite udd. Ja, och gled igenom ändå när den som ringde. Ja. Han kanske blev någon annan just då och sen bara tillbaka till sitt gamla jag. Vi vet ju inte detta, men det var ett speciellt samtal som folk minns faktiskt. Och det kan bli du om du bara går in på hemsidan och fyller i rätt på i det där formuläret. Det är superenkelt, inga konstigheter. Vi blir glada om ni önskar. Sverigesradio.se. Ja. Jättelätt. Snedrig Petra. Ja, exakt. Det var hela. Man klickar sig fram sen till morgonpasset. Ja, det här är en låt. Det här är en låt, ja. Ja, det är det verkligen. Sara Larsson. Bad Boys, va? Sara Larsson med Bad Boys. Det är dags för Petra Nyheter här nu, och då är det Karo som tar över. Hallå Karo. Hallå. Ja, det är bara att köra på. Ja, snart om varför The Simpsons ber Judas Priest om ursäkt. Men först ska det handla om piratkopior. Klockan är snart 7. Det blir allt vanligare med piratkopior, och nu drar FN igång en kampanj för att göra alla som köper de här plagiaten medvetna om att det oftast är organiserad brottslighet bakom piratkopiorna. Ann-Charlotte Söderlund Björk är ordförande för Svenska föreningen mot piratkopiering.
Det vi kan se idag är att allt som når en viss popularitet på marknaden kopieras, inklusive matvaror, rockhyvlar och reservdelar, medicinska reservdelar, läkemedel, reservdelar till bilar, flygplan och så vidare. En kvinna som jobbat på Arbetsförmedlingen åtalas för att ha gått in i datasystemet och över 80 gånger läst en bekants uppgifter, trots att hon inte jobbade med honom. Kvinnan erkänner att hon har gjort det här, men säger att hon inte ville skada honom, det skriver Göteborgs-Posten. Och nu om en brand på ett HVB-hem som gjorde att flera människor dog. Det blev en dramatisk morgon i Norrtälje i augusti förra året. Men först ska vi berätta att ett vårdboende i Norrtälje brann ner till grunden i natt och räddningstjänsten är rädd för att tre personer har omkommit i branden. Branden i HVB-hemmet i Norrtälje var våldsam. Tre dog och 10 blev skadade. Jag såg bara eld och lågor. Man kom ut ur huset och så såg man längre upp på gatan att det bara brinner. Det var bara kaos. Så berättade en av grannarna till HVB-hemmet. Men varför det började brinna, det förblir en gåta. Polisen lägger nu ner sin utredning om grov mordbrand. Man vet att branden började på en balkong som brukar användas som rökruta. Men det går inte att säga om branden var anlagd eller om den startade genom en olyckshändelse. Det rapporterade Daniel Klar. Låtar som Hitler was right och Sverige måste renas på parasiter går att ladda ner från en sajt. Men nu ska justitiekanslern utreda om det här kan vara hets mot folkgrupp. IK ska kolla närmare på låttexter, titlar och skivomslag som finns på den här sajten. Och nu om att The Simpsons tvingas be om ursäkt till Judas Priest. Breaking the law, breaking the law. I ett av de senaste avsnitten av The Simpsons kallade flera karaktärer Judas Priest för ett death metal-band. Det skulle de inte ha gjort. Arga metal-fans hörde av sig till serien och sa att bandet inte alls är death metal utan heavy metal, det skriver The Guardian. Ett fan skrev att kalla Judas Priest för death metal är som att säga att Jesus tillhörde metodistkyrkan. Men The Simpsons var inte sena med att bemöta kritiken. I intro till det senaste avsnittet står karaktären Bart och skriver Judas Priest is not death metal flera gånger på svarta tavlan i skolan. Reporter var Hugo Renéus. Med 2 veckor kvar till OS i Sochi så visade 2 svenska slalomåkare att de prickat in formen. Maria Pitele Holmner kom på 3:e plats i slalomtävlingen i Österrike igår kväll. Och Frida Hansdotter tog 2:a platsen och var nöjd. Det känns otroligt skönt att vara tillbaka. Det är fantastiskt att stå på start här. Man ser ända ner, man ser att det är fullt med folk och det är världens stämning. Så det är fantastiskt kul att köra och få göra 2 fina åk. Det känns fantastiskt. Ja, men jag känner att nu är jag igång. Jag har haft lite så här att jag inte riktigt hittat de ingångarna jag vill ha. Och nu har vi tränat lite och jag känner att nu är jag på rätt bana och så skön åkning. De svenska alpinåkarna har stått på pallen 11 gånger den här säsongen. Fler sportnyheter hittar du på Radiosportens sajt. I Götaland kan molntäcket spricka upp här och var, men i de norra delarna lokalt lätt snöfall. Svealand får mest mulet och lätt snöfall, mest i Värmland och Dalarna. I Norrland blir det mycket moln och på en del håll lätt snöfall, men Västerbotten kan tidvis få halvklart. Det var Petra Nyheter klockan 7. Nu fortsätter morgonpasset. Morgonpasset i P3. Älskar.